Det är en mur i Toscana, tänkte vi. Vi byggde den runt huset där. Så man ska kunna liksom se ut här genom med, vad det heter, älvcypress. Och så ska det stå en staty där. Lite inspirerad, vad den heter nu? Villa Galbaldi eller vad den heter. Nej, jag vet. Och sen så är det där är det ute den hemliga trädgården där. Här är det ute den hemliga trädgården. Och det ska bli omgärdade med lagerhäggsfurar här då. Så här inne är liksom Edens lustgård, äppleträd. Ja, whatever. Whatever. Det är så. Så har vi börjat med japansk lön här.